Hur är läget, JP? Huvudet upp, fötterna ner. Jag kan fixa en läkare åt dig. Men då vill jag nog att du bekräftar några små hypoteser som jag har. För fan, utpressning. Jag har lustigt att du säger utpressning. Visst var det så att du och dina goda vänner utpressade Henrik von Knecht? Jag har rätt, en läkare. Mm. Tyvärr för dig så är jag en rätt dålig polis. Du hade nästan ihjäl två av mina kollegor, så jag tror faktiskt att jag skiter i dina rättigheter. Den där abstinensen du har nu, den är inte att leka med, va? En minut med den, det är som en timme i helvetet, är det inte så? Om inte du hjälper mig så ska jag se till att du sitter kvar i 2 veckor till i det helvetet. Hur ska du ha det? Åh nej, tar jag en kaffe och en kakor.